Du är utbildad till pilot och sen nu jobbar du som flygplatsanalytiker. Vad är kopplingen mellan de yrkena? Måste man vara pilot för att analysera? Jag skulle väl säga som så att man måste inte vara pilot. Det behöver man inte. Men det är betydligt enklare för att man förstår mekanismerna bakom. Och i mitt fall så gör jag ju procedurer som piloter ska följa. Och det hjälper ju mig att veta hur jag själv skulle gjort. Det ger mig en djupare förståelse av jobbet helt enkelt. Okay. Alltså, behöver man, på vilket sätt använder du matte i ditt jobb? I mitt jobb så, jag jobbar som vi har sagt som flygplatsanalytiker också. Där vi beräknar utflygningsrutter för flygplan ifall att att en motor går sönder vid start. Och vad vi beräknar då, det är mycket radier och hastigheter och för att beräkna så att man får hinderfrihet och en acceptabel rutt att flyga ut från en flygplats. Vilka krav har man på sig för att, alltså vilken typ av matematik måste man kunna och lära ner den typen av matte på pilotutbildningen? Det är väl mer i den vanliga skolan som man lär sig det. Alltså räkna med radier och alltså olika vinklar och gradtal och sånt där. Det är sånt man lär sig i skolan helt enkelt. Sen enkla saker som Pythagoras sats och liknande sätt att räkna ut vinklar på. Det är mycket med det i mitt arbete. Även ekvationer är ju en mest. Men känner du att du har haft stor användning för matematiken som du lärde dig före pilotutbildningen? Alltså som man lär sig på högstadiet och gymnasiet? Ja, alltså det lägger ju grunden. Jag kan säga att det man har mest nytta av, det är egentligen huvudräkning. Att kunna plussa och plus och minus och division och allt sånt där. Det. Hur använder man det, menar du? Framförallt när man flyger. Ja. Att man räknar på distanser och höjder och beräknar vilken tid man ska göra olika saker. Mm. Och även när man är framme, till exempel vid olika punkter längs vägen och hur mycket bränsle man har kvar. Så det är mycket, mycket beräkningar hela tiden när man flyger. Kan vi inte sätta på skärmarna och bara se vad de används till? Jo, absolut. Vi kan börja här och sätta igång batterien. Behöver du ha någon matematikkunskap för att förstå de här siffrorna eller de här värdena? Man behöver väl ha matematik för att förstå bakgrunden till det. Och även för att kunna använda siffrorna. För att kunna flyga ett flygplan så behöver du kanske inte kunna räkna så mycket. Men för att kunna göra det på ett säkert och ett effektivt sätt så måste du kunna räkna. Till exempel att man beräknar på när man ska börja sjunka beroende på hur långt ifrån man är och hur snabbt man åker och så vidare. Du sa ju någonting innan om att man behöver räkna på vissa saker innan man sätter sig i planet. Ja, absolut. Man behöver räkna på sträcka och man behöver räkna på hur man ska lasta planet och vilken tyngdpunkt. Allting för att kunna utföra sin resa säkert. Nu ska jag starta planet. Jag kommer bara byta till lite så damer jag tar på det.